Jag säger hjärtligt välkomna. Sparpodden, ny vecka, nytt avsnitt. och Denna vecka händer det mycket på börsen och med mig för att försöka reda ut det här någorlunda har jag Sean George den här veckan. Välkommen tillbaka till Sparpodden. Ja Det är kul. Det är tredje gången jag är här. Så att det... Tredje gången, ja. Ja, precis. Tredje det... gången gilt. Ja, men Jag skulle säga att de första två gångerna gilt ganska mycket också. Ja. Det är fortfarande en av de mest lyssnade Sparpodden-avsnittet, framförallt den första. Ja. När vi pratar Guld och uh, automatkarbiner <laughs> i USA. <laughs> ja, nej, Fantastiskt samtal. Ja, ja, det, det, det var Kapitalet som var den första podden och sen ja. uh, er var, med er var den andra. Men Den, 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 uh, den var väldigt rolig och jag liksom liksom pratar fortfarande med dig och Men ofta. Du är en härlig karaktär Sean. Uh, <laughs> så Både jag och många gillar att prata med dig, men framförallt också, du har en jävla bra insyn i marknaden. Mm. Du jobbar ju kanske främst på kreditsidan, mm. men har egentligen både en erfarenhet som går brett över börserna, mm. och mycket från USA kommit tillbaka till Sverige. Mm. Och jag tänker att nu, är det, så här, det händer otroligt mycket. Vi spelar in det här tisdag morgon. Mm. Uh, igår var det blodrött mm. på de globala börserna, efter en eskalerande coronaskräck. Mm. Ingenting jättenytt under solen, men nu börjar det liksom. Eller nytt i form av att det är fler och fler som smittas givetvis och fler som avlider. Men det som hände igår kan inte bara förklaras med Corona. Utan för mig kändes det som att det var väldigt mycket psykologi i marknaden. Panikskräcken tog vid. Mm. Och, och folk nästan agerar... Snudd på irrationellt och uh, har svårt att få grepp om vad det är som händer. Mm. Delar du den bilden, eller vad är din uppfattning av det som hände igår? Svenska börsen stängde ner 4,3%, mm. de globala marknaderna var ner. Uh, Allt från 5,5% i Italien till ja. uh, 4% uh, runt om i världen. Stock 600 sämsta dagen på manna min Och Kreditmarknaden hade sin största rörelse sedan uh, Brexit-dagen. Ja. Jag slog även italienska valet. Och vad tänker du då? Typ de italienska obligationerna, eller? Nej, nej, så, nej. alltså hela kreditmarknaden. kreditmarknaden. Alltså, Kreditintäkterna i Europa okay, ja. hade sin största rörelse på nedsidan. Ja. Äh, Eh, sen, sen brexit-omröstningen. Eh, du hade aktiemarknaden, ni har svårt. Det, var, det var bara safe havens som var upp då. Eh, och, och en av mina konkurrenter som har en high yield som visade upp igår vilket jag tycker är märkligt, men det är en annan, det är en annan sak. Eh, men hur gick ni igår då? Eh, alltså, det blir väldigt svårt och, så vi har, vi har, som jag visade dig i telefonen, ja. liksom, jag har hela portföljen eh, i en Bloomberg-terminal. Och så får vi priser Eh, ifrån marknaden. Ja. Eh, men var <laughs> priserna hamnar en sån dag som igår det är svårt att säga. Men vår modell sa att vi är upp sju, sju bas... Eller vår modell, vår liksom, eh, ja. spreadsheet som vi har i Bloomberg visade att vi var upp sju baspunkter igår. Ja. Eh, eh, men jag kan säga att när vi kom in på morgonen så var det en men Jag var upp 25. Ja. Eh, jag bara fan vad bra, liksom. <laughs> den här satt. Liksom, vi, vi, vi gick lite kort marknaden i torsdags, ja. eh, torsdags eh, runt... runt, runt innan lunch. Eh, eh, och, eh, och då för, visste du att det skulle smälla på måndag? Nej, det hade jag ingen jävla <laughs> aning om. Jag. Eh, jag kan säga att eh, jag pratade med min kompanjon Jasper om det. Han är mycket smartare än mig, men han är mycket yngre än mig. Vilket är särskilt svårt. Men eh, eh, vara eh, Båda två. Men han, eh, jag sa det liksom. den här vad va, va vi gjorde i torsdags, och varför gjorde det... Ska jag ta det? Ja, ja, äh, och vad vi såg igår. Ja. Äh, för honom som är så pass ung i branschen... Äh, det här är, det är en skitbra lärdom. Mm. Det, det fanns... Så, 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 så under en tre dagars period så fungerade det inte vår portfölj som den ska. Saker och ting gjorde inte vad de är där för att göra mm. både när marknaden gick upp och när marknaden gick ner. Och sen på... Sen på onsdag natt så var jag med i en nyemission i USA eh, eh, och vi fick en 100% allokering. Och jag är inte en så bra kund som jag ska ha en 100% allokering eh, men med. Men just de, de här som var... var liksom, eh, Vi brukar få en 30-50% 40 50 allokering av just den här banken. Vi fick 80, 100%. Och en ny emission i sammanhanget är ju inte en aktie utan. Nej, det är en företagsobligation och, ja, ja. företags och, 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 och de fungerar ofta som, som aktie de ja. kanske går upp. Och Vi hade en program där vi har, har flyttat kapital från Europa mm. till USA. Uh, inte för att vi visste att vad som skulle hända igår men att det, i tider av stark oro uh, så är det oftast Eh, eller din, nästan slutande mer likviditet i amerikanska obligationer än eh, europeiska. Yeah. Eh, och under föregående år så hade vi väldigt mycket europeiska därför att vi var en av de första ute som sa att vi tror att QE kommer starta. Eh, folk trodde att vi var helt galna och sen var vi upp två, nästan 2% två i juli därför att eh, folk förstod att vi hade rätt. Det vi sa i maj och, och i juni. Men tillbaks till vad vi gjorde i torsdags. Så, så, så att... Då visste vi att marknaden funkar inte Nej. min portfölj funkar inte. Jag tror inte jag har rätt siffror i coronaviruset. Vi har Bernie, som verkar gå starkt i USA. Ja. Jag tjänar inte pengar när jag ska tjäna pengar och jag tjänar pengar när jag inte ska tjäna pengar. Mm. Så att då, då, gick vi till en, då tog vi ner långsidan av portföljen och så köpte vi selektionen på S&P för att hedga, ja. uh, deep out of the money. Uh, säljoptioner de handlades på ett ungefär. Uh, Och det här är ju aktie-säljoptioner. Ja, ah, precis. På, uh, best därför best det finns please. en väldigt stark korrelation på IG mm. Uh, investment grade-obligationer och S&P yeah. uh, av förklarliga skäl. Uh, och för oss, är en, en sån dag som nu har igår, uh, vissa italienska obligationer var ner 3,5% igår mm. uh, och italienska börsen var ner 5,4% igår. Uh, Vilket är inte är så stor skillnad, <laughs> nej, nej, men i kreditmarknad mot mätt är ju det enorma rörelser. Enorma ja. rörelser. Och det är därför vi hade liksom största rörelsen. Ja. Bla bla bla, på liksom, om det går igenom allting. Eh, och, eh, och Vad en, en säljoption i en, en obligationsportfölj gör... är att, jag okay, har negativ konvexitet i en obligation. Eh, Thomas Cook, som gick omkull, eh, de hade en kupong på 4 5 delar. Första traden var faktiskt på 3. Så du hade, förlorat, den inte där, men du hade förlorat 97. Han som sålde på 3 mm. förlorade 97 procent. Ja. Men han kunde tjäna fyra, fem delar över en sjuårsperiod, det var löptiden på operationen. Eh, och när marknaden började bli rädd så börjar folk prisa in högre sannolikhet att bolag går omkull och bla bla bla. bla. Eh, Eh, och då har jag en celloption som går in och när jag får den här negativa konvexitet i, i delar av portföljen så får jag en positiv konvexitet i en celloption. Eh, det var ju eh, från fredags stängning till måndag eh, sent igår när vi sålde den, den sista biten av celloptionen. Eh, så vi sålde nästan alla eh, fredag och, och igår. Eh, då hade vi tjänat 333 procent. Eh, så det, <laughs> så det är en bra kastning. Ja, precis. Eh, och, eh, och vad det gör är att... Du säger men du var bara på sju baspunkter. Ja, ah, för jag har en obligationsportfölj som jag var in och skyddade. Ja. Jag var inte liksom där och liksom försökte slå en homerun. Det är någonting som inte stämmer. Det är för mycket grejer som inte jag vet någonting om. Och det... det, det det är 25 års erfarenhet av, av, av marknaden. att okay, det här, liksom, Jag vill till sidlinjen för att veta mer. Och Det är också tjusningen eh, med att driva en fond som min. Mm. Är att Jag kan välja att stå vid sidlinjen ja. eh, tills jag vet mer. Eh, och Jag vet inte om det kommer vara en pandemic eller inte. men det är jäkligt skönt att kunna stå vid sidlinjen mm. Om det är en <laughs> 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 eh, och det är inte någon som... Om det är någon där ute som säger att de vet att det inte är en pandemik. Eh, då borde de jobba för WHO. Därför att, eh, de vet ju inte det själva, <laughs> om det blir en pandemik eller inte. Så, att, eh, så då gick vi till sidlinjen eh, och då försökte vi vara lite kort marknaden. Att det är alltid den klassiska, eh, saker och ting rör sig en sån dag som igår. Eh, liksom jag, jag kom in på tidigt på morgonen så satte jag in vad jag trodde saker och ting skulle öppna upp. Shit vad fel jag hade. Och mycket lägre. Vad, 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 marknaden öppnade mer, ner mer än vad jag trodde den skulle göra. Och den öppnade ner och sen fortsatte den ju bara ner. Ja, den stannade inte liksom. Hur mycket som helst. Äh, men jag, jag, jag kollade ju bara på svenska börsen, jag såg ju OMX-terminen. Mm. Där var ju ner 1,8% eller någonting. Mm. Äh, det kändes ju ganska kraftigt, mm. och sen bara fortsatte det eskalera. Ja, den kommer aldrig upp för luften. Nej, men, men det låter ju som otroligt händelserika dagar. Ah. Jag, eller, det var det, det var det för oss alla. Ah. Men jag tycker att den äh, storyn är jättebra bra att ha med sig, även som privatsparare. Mm. Äh, för jag menar, du jobbade med försäkring, det är det i slutändan det var för dig. Mm. Du märkte osäkerheten i marknaden, saker funkar inte som de brukar göra. Hellre plocka in en försäkring. Mm. De där optionerna, det var ju skvättpengar för de var ah, så deep out of the money. Ja, precis. Ja, äh, Men sen också ha styrkan ja. att sälja den. Och, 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 och det är nästa steg. <laughs> ja. det är, första steget är det att bara ta positionen. Ja, precis. Uh, och Där kan du ha många olika åsikter, eller remorse och andra mm. former av... Ja, psykologiska barriärer, mm. men att sen också lasta av den. Vi sålde vi kanske av den som var på F, så sålde vi kanske 75% av den eh, igår. Okej, okay. så, så du behöll ändå en, en fortsatt? Ja, vi behöll, men vad vi gjorde var att vi köpte sp kontrakten mot ja. den resterande 25% ifall det brakade ja. igen. Då. Ja. Ja, men jag tycker, för en sån som dig så är ju det otroligt gynnsamt att kunna plocka in den typen av hedge mm. när man märker att nu blir det en jädra osäkerhet i marknaden. Mm. Man kan ju som privatperson göra i princip liknande. Nu mm. kanske inte du har amerikanska aktier, utan som svensk har man ju ofta lite svenska aktier. Plocka in lite säljoptioner på OMXS30. Mm. Köp några deep out of the money. Det är små ören du får betala. Mm. Se det som en försäkring. Mm. Blir det en total urblåsning så kan den där vara jädretacksam. tacksam. Absolut. För 300% det låter ju sjukt mycket, ja. men egentligen ur optionstermer är det ju ganska rimlig avkastning. Ja, för du vet att det blir ofta såna extremt slagiga rörelser. Ja men du hade ju... Eh, när vi du blir en hävstång på det. Ja, och när vi sålde den sista biten där, så, så just då var den den tredje största VIX-rörelsen någonsin. Eh, mm. så, så du har ju en nedbörs, du har en urblåsning av VIX, den, den kombinationen för en option. Är liksom... Magic. Ah, precis. Ja. Um... De köpta optionerna, köpt sälj eller köpt köp, är ju, mm. de är väldigt tacksamma att ha när volatiliteten stiger. Precis. Och Det är ju det som också är andra benet i hedgen. Det är dels rörelsen, men också mm. att du kan få mycket mer volla i marknaden precis. och kapitalisera på det. Och det är den vållan som skadar min obligationsportfölj. Ja. Ja. Så att, uh... ja, och, och Man kan ju till och med dra det för att många privatpersoner, den kan ju skada privatpersoner också. Kanske inte på samma sätt som mm. för dig, mm. men Volla för oss privatpersoner gör ju att vi agerar irrationellt. Det var nog många igår mm. som satt och funderade på, så här, shit det är panik nu. Ska jag sälja? Ja, vi märkte, jag fick in en jädra massa frågor, om är det nu man ska börja sälja för coronaviruset? Det här har jag hört. Mm. Är det dags att lasta av mina fonder? Det är, ju liksom, det är ju redan för sent när vi är mitt i en sån dag. Uh. Utan snarare är ju, ska man fundera på, okay, är det här ett potentiellt köptillfälle? Mm. Eller kan det komma fler nedgångar? Mm. Alltså jag Alltså Grejen är, det, jag är ju så jäkla tråkig. för, för, för sådana som jag, Ett, jag köper min fond hela tiden. Och ser, men, eh, men också det, jag har ju haft samma fonder i över ett decennium. Ja. Eh, liksom, Tråkigt, det för, men det funkar ju. Jag Ja, ja liksom 80% är aktier, 20% och Jag rör inte skiten. <laughs> uh, och för mig det har det alltid varit svårt att välja specifika bolag därför att jag you är know, Head of Trading på en, en bank. Liksom, ja. uh, uh, <laughs> Confl uh, conflict of interest uh, överallt då. Ja. Så jag har alltid ägt fonder. Uh, och, uh, det är det, det rådet som jag skulle ge till alla. Uh, du, du ska inte in och sälja. Och, och grejen som, som jag förvaltar. Jag vill inte in och sälja en sån dag som igår. Om, och Grejen är, det, att sälja på coronaviruset... Du säljer bokstavligen på någonting som du har ingen aning om. Ja. Eh, för mig när Jag sålde ner på torsdagen det var för att bli neutral. Därför att Om du äger en hedgefond och de inte klarar av några sättningar vi har klarat av... Så vi i november förra året, klarade av maj... Eh, 2000, eller, i november eh, 2018, klarade maj eh, 2019, eh, augusti 2019. Eh, slog våra konkurrenter med flera hundra baspunkter och det ser ut som vi klarade oss igor, mm. igår går. Mm. Eh, eh, och, och det... Eh, det när jag, jag förvaltar, till ett sätt att... Jag vet att jag finns i e portföljen som en krockkudde mm. för många. Eh, och liksom, Kritiken har varit att de är bara long, levered lång. Eh, och sen när de går ner så går de ner mer än marknaden. Eh, eller ner mer än, eh, men andra. men den kritiken är, den är inte obefogad heller. Alltså, det är många som är det. Ah, absolut, men ja. vi är inte är det. Nej, ni är inte det. Efter två och ett halvt decennier av, ja. av att göra det här... så Jag hatar att förlora pengar också. Ja. <laughs> Bra. Det, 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 som det är det värsta jag vet. Ja. Eh, och, eh, så, att, så att ha en portfölj som är tillräckligt dynamisk som, som kan klara av en sån smäll. Men samtidigt, när jag hade varit lång, hyfsat lång, marknaden hela vägen fram till sist på torsdag. Att ha disciplinen. Och så. Det här funkar inte längre. Nej. Och tar beslut. En fundering som jag då blir lite nyfiken på. Du hatar att förlora pengar. Jag tror att de flesta gör det eh, som är inne på aktiemarknaden. För du vet att vinsten är ju när du tjänar och förlusten är när du förlorar. Mm. Hur han, eller, på tal om det där också. Mm. Jocke Bornhol som mm. eh, var min medpoddare tidigare. Ja. Kom ihåg i något avsnitt att han sa att han älskade att förlora pengar. Ja, det är alltså... Jag vet inte riktigt vad han menade där. Men, men jag, jag tror att han menar att du lär dig mer. Ja, Man lär sig otroligt mycket en sån dag som igår. Ja, precis. Och Så länge du kan ta med sig Jag är fel jag är ju en massa med fel. Igår. Ja. Eh, liksom täckte en eh, del av eh, optionerna för tidigt, började delta hedge för tidigt. Sålde, vi hade köpt crossover-index, sålde den för tidigt. Eh, alltså, men, men samtidigt <laughs> idag, så, så är allting, ja. Ja. när vi börjar spela in var alla, fall, alla rätt, rätta beslut eh, ja. idag. Eh, men, men så länge man har en process där man... Om man behöver skriva ner det om man behöver liksom, föra en marknadsbok. eller vad man behöver. Jag och Jesper, min kompanjon, liksom, vi sitter och pratar igenom... Ja. Vad tycker du, fan, vi det beslutet, vad tycker du, var, varför liksom, gjorde vi det? Liksom, det känns fel nu. Och så, så pratar vi igenom det. Och så länge man lär sig... Ja. Därför, grejen är, vi är människor, ja. vi gör misstag. Ja. Och Det kommer man aldrig ifrån. Men så länge dina misstag kostar mindre än dina saker som du gör rätt, ja. så kommer du ha ett bra år. Ja. Eh, och för mig är att, att minimera... Mina, liksom om jag har fel... Om jag liksom stopp, Inte stop det kör vi inte på, i portföljen. Men om jag... Har en stopp? Äh, eller, ja. ja precis, om, om det är någonting i portföljen som är mm. fel och jag tar bort den. den För att den är fel. och jag låter dem som gör rätt löpa, mm. det är så jag tjänar pengar. Ja. Så, är... Men man måste, man måste vara självkritisk. Och jag vet att Det är få förvaltare som kommer här och säger att de är självkritiska. De liksom, jag kan allt, jag vet allt. Eh, liksom jag har gjort det här, lita på mig. jag kan det. Men, men de är människor också. Ja. Uh, och, och jag är en människa, och, och de som är där ute och liksom privatinvesterar, de är också människor. Så att fan, du kommer göra fel. Men det är liksom, livet är inte slut. Liksom. Du är inte sämst för att du förlorade pengar igår. Men, men det finns jävligt mycket att plocka där. Uh, först, bara sjukt nyktert och härligt att höra. att även, jag menar, jag menar, Du är en professionell förvaltare. Du har suttit i marknaden och stirrat i de där skärmarna under en väldigt lång tid. Mm. Uh, och att erkänna att man också gör misstag. Det är ganska skönt att höra, för vi alla är som sagt människor. Mm. Och Man behöver verkligen förstå att det är rimligt att man gör misstag. Mm. Och, och Även så på aktiemarknaden. Mm. Men det är också skönt att ha med sig att eh, det sitter ett gäng Jean-George runt om i marknaden som alla gör misstag. Mm. Eh, ingen är perfekt. Mm. För ofta har man kanske... Som privatperson, när man så här funderar på börsen, så tänker man att ja, men där är det de absolut skarpaste hjärnorna som har, är superduktiga på att tävla. Och det stämmer ju. Mm. Det är väldigt motiverande och, eh, och drivna människor, men de gör också misstag. Mm. Eh, och, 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 så, och så är det. Mm. Och Det får vi hantera och leva med. Och, och Vi som privatpersoner kommer också göra misstag. Men så länge man ser till att de där misstagen minimeras och de bra besluten, expanderas, mm. så, så får man ju förhoppningsvis ett netto plus-resultat. Och komma ihåg sina misstag. Kom ihåg dem. Ja. Men hur kommer du ihåg dem då? Ni sitter och snackar. <laughs> jag kan kolla på min nav men, eh. <laughs> ja, Nu har vi spelat in det här, så du kan ju återkomma. <laughs> uh, nej, nej, men, alltså, eh, alltså. men alla misstag kan du inte komma ihåg. Eh, och nej, en men del man misstag ihåg munst, Man kommer ihåg mönster. Ja, eh, rytmen ja, är, är där, och eh, när, när jag kommer ur rytmen du, du, vänta, du, det är någonting, liksom, something's wrong in the force. Ja, det här är jävligt intressant, för det där är ju the art i liksom att placera på börsen. Det där är ingenting du kan läsa dig till, ingen kan läsa sig till det. Utan det är ju någonting som du har förfinat, en mm. färdighet. Och den har du gjort väldigt bra. Men vi alla har ju också våra egna brister. Mm. Eh, så här, jag kanske kan vara jävligt duktig på nu säger vi att rationellt tänkande får vara en mm. färdighet, men jag kanske brister i exekveringsförmåga. Mm. Och vi alla vet ju att vi har de här starka sidorna och svaga sidorna. Hur jobbar du med det? För du måste ju under de här 25 åren ha stött på liknande misstag om och om igen. Ah, Eller har du alltid är det, lärt dig nej, och alltid det, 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 liksom förändrat dig? Ja, du måste alltid förändra dig. Jobbar du på en tradingdisk på Wall Street, ja. eh, vilket jag har gjort nästa, mestadels som ett vuxenliv, eh, Gör du samma misstag upprepade gånger så jobbar du inte på Wall Street. Nej, oh, Fair, enough. Så, fair att, enough. så att Du måste lära dig av dina misstag. Och så får du tänka, du vet, när du sitter på en tradingdesk med en enorm stor tradingbok du har ju alla riskkontroll, ja. du har alla chefer. Sen har du alla kunder som har koll på dig. Så du har du alla sales som har koll på dig. Så, har du, alla... så du är ju under en mikroskop. Ja. <laughs> e, och Det är folk som trycker här och där liksom, för att se hur du reagerar. Så att jag... Liksom, det, Först, det, det, bara så här, varför vill någon jobba i det här det är för Det är skitkul. <laughs> ah, okay. ah, okay. e, Därför att jag älskar att vinna. Ja. E, ja, där hittar man ju då... Mycket vinnarkänsla, kan jag tänka mig. Ja, så det, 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 det folk är ju liksom... Och det finns ju liksom tio personer som vill ha mitt jobb. Ja. Eh, och, och, och där står man ja. på barrikaden ja. och slåss. Ja. <laughs> eh, och det är skitkul. Ja. <laughs> eh, men... men, men så att det är ju över, över år av bra chefer, Mm. Lärt mig av världens största kapitalförvaltare. Jag skulle faktiskt käka middag med en av cheferna på Pinkpick idag. Men jag kunde inte. Så jag pratar med de största förvaltarna i världen hela tiden. och Jag har lärt mig sjukt mycket av hur de... Alltså jag är en av mina favorithedgefonder... Jag ska inte säga namn, för då blir folk sura. Men en enormt stor hedgefond. Och det tog mig en stund att förstå vad de gjorde. Men varför skulle, varför skulle var... folk bli sura? <laughs> för att, att jag pratar med andra okej, okej. Men... Men... Jag kände i början, in i början på relationen, för decennier att de ringde bara mig och liksom skulle liksom tjata emot min idé. Och Jag förstod inte. Liksom, men om du inte håller... Liksom, ja, du vet vad jag tycker. Liksom, jag är ja. väldigt tydlig med vad jag tycker om det här. och tycker liksom, det ska gå dit Jag så. Men deras MOA, så, så fort de inte höll med, de pratade inte med folk som höll med dem. Mm. De pratade endast med folk som inte höll med dem. Det är ju, det, är ju verkligen... det har jag verkligen tagit med ja. mig. Att jag pratar om, om jag ringer en bank och vill prata om någonting. Det är för att de inte håller med. mig. Ja. Jag måste ju veta å andra sidan av min eh, bias. Ja. Är att om han är lång eller kort, samma bolag, då måste jag veta och förstå ja. eh, varför vi eh, har en olika åsikter. Så, så kan båda sidor mm. lära sig någonting av den andra sidan. Det betyder inte att jag kommer bara... Ah, fan, de har en motsatt position. jag ska täcka. Nej, kanske jag ökar positionen, ja. eh, för att nu förstår jag är bättre motsatta vin um, Det är småsparare ska göra samma sak. läs, sitta inte och läs. Om du är bäsad, sitta inte och liksom, sitt inte på zero-edge. Läs om andra <laughs> som också tänker att allting ska bara kollapsa. Ah, precis. Det, liksom, men, och det vet man ju, Alla de absolut bästa samtalen är ju där man har haft liksom, motargumentationer för då har man kommit till nya insikter. Ah, och Det är ju det man vill komma åt. Och det måste man göra varje dag. <clears throat> men då kommer jag också säga nu att jag håller inte med dig. Ja. I form av att du måste ha begått vissa misstag om och om igen. Alltså, sen kan ju dina nettomisstag bli mindre. Nej, alltså, det, alltså de så misstagen. Måste, det är samma sak som en kampsport. Du menar att du, går, du går, begår bara nya misstag hela tiden? Nej, inte hela tiden, det är klart det är grejer som man gör ja. om. Men, men i stora drag, de grejerna, som finns, de grejerna som gör att jag kan göra mitt jobb. Ja. Jag gör ju inte samma misstag om och om igen. Det fattar jag, för då har du inte kommit så här långt. Nej. Det jag försöker komma till är Det är ju en så pass, det är ett vanligt råd. Så lär dig av dina misstag. Ja. Men hur fan gör jag det, då? Det ligger lite... Alltså, det finns inget facit för idag. Nej. Så Du kommer göra misstag, för du har inte all information. Men, men att... en sak som jag gjorde tidigare i min karriär är att jag, om, om marknaden gick emot mig så liksom klev jag ur med en gång mm. och väntade till en bättre, istället för att vänta. Och här är jag, liksom, nu är jag bättre på att vänta. Och en sak som är, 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 jag kan säga så här, eh, Den här gången, julafton 2018, mm. eh, då låg jag med en, en sån sp position på. Long uh... Jag hade liksom köpt sällskap på S&P. S&amp,P. Ah, okay, yeah. Alla kommer ihåg den dagen, det var ju den värsta julafton som fanns. Och Då hade jag den, och jag sålde inte. Därför att Jag, jag tänkte fan. Där, liksom när vi kommer tillbaka och folk inne så ska det ner mer. Mm. Och Då stack det dagen ut, så det var raket upp. Yeah. Och Sen raket ner dagen efter det, och då, då klev jag i så att Rationellt sett så, så, så vet jag att Okej okay, jag, jag borde ha sålt på julafton men jag hade inte all information. Nej. Jag visste inte vad som skulle hända när mer folk var framför terminaler, för det var ändå och julafton. Eh, och jag vet inte, Kanske det var ett misstag. Eller det var ju de facto ett misstag. Jag skulle ha sålt dem på julafton, men jag visste inte vad folk skulle göra när de kom nej, i framtiden kan man inte veta. Men är, är ett av recepten då att kunna sitta lite mer på händerna? Vara mm. lite mer passiv. Det är en sån sak du har lärt dig. Aj, du Ställ dig vid titta. Sid, ja. Ja. sidlinjen, Som försök gjorde... med grunda. Ja Som jag gjorde i torsdags. Men den vet vi också. Den kommer du inte få 100 i avkastning på. Utan du behöver nej, nej, jag missar, av, jag missar. På, ja. vad, vad jag gjorde där var att jag sa att jag är villig att inte tjäna pengar på en uppgång. Ja. För det är så pass osäkert att jag vet inte vad jag gör just nu. Ja, precis. Ja, men den, den är bra. Det är ett mer liksom, konkretiserat, ja. eh, en lärdom av misstag. På tal om det där, mellandagarna där 2018. det var jädrigt spännande. Det var verkligen sån där pingpong mm. fram och tillbaka. Mm. Eh, sen, nu var det ju på amerikanska börsen, då, det var därför ja. du kunde ja, köpa eh, SP500. Mm. Men okej, okay, Lärdomen är att sitta vid sidlinjen, delvis. Men sen, när du väl har en position, mm. eh, har du alltid varit lika övertygad? För Det känns som en sån erfarenhetsgrej. Jag är inte också. övertygad. Det är den stora skillnaden. Okay, Nu är du mindre övertygad det, det, än vad du ja, var när du var yngre? Det, ja, nej men så, det för att, grejen är att jag har ju alltid... Du måste ha en jävla massa ödmjukhet. Ja. Jag är inte smartare än marknaden. Det är fakta. Ja. Uh, och, uh, men jag, jag har en... Uh, är jag smartare än marknaden? <laughs> Precis, du är definitivt det. Men grejen är det att om, om, du, om jag mm. skulle sitta och säga att jag är smartare än marknaden, eller att jag vet att jag har rätt, ja. då ska du inte du köpa min fond. Därför att du måste vara mycket mer ödmjuk inför uppgiften som du har som förvaltare eller trader eller ja. vad vara är att... det är klart, jag har en När jag sammanställer en portfölj så har jag en makrovy och så gör jag liksom bottom-up ja. eh, och, och bygger en portfölj. Eh, den måste jag ifrågasätta varje dag. Mm. varje dag. Det är inte så att jag rör den varje dag, Nej. men jag ifrågasätter den. varje dag. Eh, och det är nyttigt. Mm. Vad, liksom har våra makror Och Särskilt i den miljön som har varit i de senaste ett och ett, ett, två åren. Makron har ju varit väldigt slagig mm. åt båda hållen. Och sen har vi ett virus som, som är väldigt eh, Och Sen har du QE i Europa, någon qe i USA. Det är massor med, liksom, med grejer som går kors, kors och fram. Mm. Och, eh, då måste du in. Har någonting ändrats? Liksom skulle jag äga massor med italienska obligationer igår? Och då då ju någonting uppenbarligen ändrats. 30 av deras industriproduktion är ju stängd nu. Ja. Det var det inte den på fredag. Nej. Så, att, så varje morgon när vi kommer in och varje dag liksom kontinuerligt så är det en kretslopp av att ifrågasätta. Men Det där måste ju hänga ihop med att du har en ganska tydligt granulerad strategi. Ja. Att Du vet vad det är du vill exponera dig mot ja och Du vet hur du ska tjäna pengar på det. Där. Uh. Uh, för dig är det en kombination av makro och bottom-up. Uh. För, en, för en privat investerare så kanske inte makro är lika relevant, utan då är det mer bonus. Jag, alltså jag, jag det de uh, det kan vara relevant, men det jag bara försöker komma fram till är att man behöver nog hitta vad som är relevant för den typen av strategi man har. Uh, är du en 20-årsplacerare som vill hitta nästa... H&M, Atlas Copco, Volvo, storbolag och du ska nu liksom plocka in de här små som kan utvecklas till att bli mm. något stort. Då behöver du ju ha någon form av makro och mikro liksom mm. kombination. Men är du bara eh, liksom den här, nu, här idag, kommande året, korta positioner, försöker jobba med volatilitet i marknaden eller andra typer av liksom masspsykologi då kanske makronivån är mindre relevant. Mm. Ingen av de där två strategierna är ju mer rätt än den andra, Nej. utan de passar olika investerare. Och det känns ju som att det är också en sån här väldigt avgörande egenskap. När man har hittat dels en strategi som funkar för sig själv mm. eh, och sen då vet hur man ska ifrågasätta de innehaven man har. Mm. Hela tiden jobba med, är jag i linje med min strategi? Exekverar jag på det som jag har också lärt mig att jag ska exekvera på? Mm. Och Det kan inte vara alltid enkelt. Nej. Eh, för det är klart att du hittar ju hela tiden saker som kan potentiellt tala i motsatt riktning än vad du tror. Mm. Så hur balanserar man den? Sätter du dem i en stapeldiagram? Liksom. Nu har jag fyra grejer som talar för och åtta grejer som talar emot. Ja, då ska jag sälja Nej, Nej, alltså, alltså, vi har ju inte en liksom, portfölj ja. av olika saker. och ingenting slår ut den andra, eh, Så vidare. inte är fraud eller något sånt där. Eh, men men när vi försöker väga eh, plus eller minus, egentligen, vad du, vad du säger eh, så, så, så tittar vi på en portföljnivå. Ja. Va, vad är det som sker här? Men liksom, eh, har det skett någonting på en landsnivå som det hände med Italien? Och då ifrågasätter man, nu var det kort talen. men eh, då ifrågasätter man, okej okay, har jag en annan åsikt om vad som är min vilja i Italien? Ja. Nej, det, det har jag förmodligen inte, för jag vet fortfarande inte. tillräckligt mycket. Eh, men vad är ett bra exempel på... Ehm... För jag tänker också... Jag, jag ska väl försöka ge ett exempel på någonting som det ändrades. Jo, eh, vi ägde ett, eh, eh, ett fastighetsbolag eh, Uh, och det kom ut att de blir stämda för fraud. Mm. Uh, och det var ju inte kul. <laughs> uh, <laughs> och Fraud är alltid en sån... att, uh, Nu visste jag att de, de var inte skilja skyldiga, men det sket jag i. Jag sålde obligationerna. Att fraud är en sån grej för mig. Skyldig eller oskyldig, det finns ingen... Om någon cook the books mm. och ljuger om sina siffror, och så vidare, det finns inget sätt för mig att analysera det. Nu är jag kanske lite skadad därför jag handlade Worldcom och Enron. Ja, <laughs> ja, Men är det fraud, ut. Ja. Därför att det finns ingen analys i världen som kan som, liksom, urskilja om det är fraud eller inte. Uh, och, och det är en sån grej. Där, där, där jag bara lärt mig och mm. Det är kanske varför jag har ett jobb. Är det fraud, ut. Ja. Uh, uh, Kapa den förlusten, för marknaden öppnar säkert negativt. Uh. Och och så får man bara ta det. Ja, det är bara liksom, ta ja. din medicin. Ja, ja men Det är en sån, liksom konkret exempel hur ja. du förhåller dig till ja. din strategi. Men sen måste det ju alltid finnas den här dimensionen. Okej, okay, jag har den strategin, jag vet hur jag ska hantera det. Mm. Men sen är det också hur agerar marknaden på det? Mm. Det kan ju vara så att... Ja, men det var ju igår... Anklaga... Men igår var ju verkligen en ja. sån där grej att... Eh, Marknaden agerar ju jädrigt starkt. Mm. och Det är inte alltid det känns som att det är superrationellt eller i linje med vad som egentligen är förväntat. Mm. Vad får då vara överstyr? Eh, liksom, är det vad du tror eller vad marknaden tror? Alltså, marknaden har du rätt, ja. eh, eh, över en kort tidsperiod i alla fall. Då eh, det Market can remain kan irrational irrationell than you you kan solvent. Um, lös. <laughs> Yeah. Nej, men Det har du ju rätt i, att liksom, marknaden har ju rätt i det faktum att det var liksom en negativ börsdag. Ja, precis. Så att marknaden tryckte ner priset. Men, men vad jag gjorde var att jag sålde mina sål säljoptioner. Ja. Så att jag tyckte det var en överreaktion igår. Mm. Eh, och Sen vet jag att liksom, mina obligationer kommer inte gå upp. Så mycket som de gick ner igår kommer de inte gå upp idag. Nej. Så att nu tittar jag på min pampp över en tre dagars period. Därför att nu, nu går ju de, de 200 selektioner jag har kvar rallar som bara den. Ja. Men obligationerna... Därför att vi obligationskillar och tjejer är rätt försiktiga. av oss. Ja. Vi vill se att rallyt håller i sig en eller Länge. två dagar, ja. och sen kommer de. Tillbaks. Mm. Eh, men samtidigt, eh, igår var det en jätteöverreaktion. Mm. Eh, alltså att vi satt, satt nästan vid stängning. Tredje största rörelsen på Vix någonsin. Mm. För att det var 200 fall av coronavirus i Italien. Det, det kändes överdrivet för mig. Men samtidigt, jag kan säga det var ju min misstag. När S&P var 2 det kändes det över. Då började jag liksom plocka av lite här När jag tre 3 plockade jag av mer här jar. Ja. Och Sen det <laughs> jag tar, ja, precis, ja. Och så väntade jag till stängning för att plocka av den sista biten. Då. Ja. Så att, ja, jag, jag tyckte det var överdrivet nere igår. Men samtidigt, alltså, folk har... Jag läste en jättebra artikel han var det Newsweek? Eller något sånt där. Mm. <kör> om, ...om hur irrationell folk är för så, risker. Det, där, där drog de i... Det, det fanns en period, för fem-sex år sedan, eller sex år sedan Det var någon sniper som sköt folk, mm. politiker, i Washington. Och han trodde, den dödade jag till och med. Eh, politiskt motiverad. Eh, och liksom, Folk vågade inte gå ut i Washington. Mm. Men du hade ju en mycket högre sannolikhet, särskilt gemene man mycket högre sannolikhet att bli dödad i en bil. Ja. Och Det är samma sak med det här viruset. Ja, det är tragiskt och ja, det är hemskt och jag vill inte få det jag vill inte att någon jag tycker om eller någon jag hatar, får det. Eh, men sannolikheten... ...är jävligt liten. Ja, men Ett Vanligt eh, influensavirus är ju mycket mycket högre. Ja precis Och, och, och Sannolikheten att det blir en pandemic, ja, det, det kan inte vi sätta en siffra på. Men att vi skulle ha en sån rörelse på grund av... Var, var, varför hade vi en sån? Därför För det var i Italien. Mm. När det var i när det var Hubei och, ja. och, och, och så vidare. Ah, okay, det det känns inte bra, Nej. men det är jävligt långt bort. Eh, det är liksom, jag åkte skidor i Italien för... På sportlovet. Ja. Eller var i Frankrike och åkte över, över till Italien och åkte en dag. Italien, liksom, vi kan ta på det. Ja. Eh, och Det är därför jag tror att liksom den här psykologiska blev ja. att den är här. Ja. Och då blev det ju det här nedstället som, som, som vi fick. Men jag tror inte den var rationell på något sätt. Men, så där då måste du kombinera din tydliga åsikt mm. i Uh, liksom symbios med hur marknaden agerar. Aha. Även om du tror att det här ska, liksom, ska liksom lyftas härifrån sett. Mm. Om nu marknaden inte gör det, eller om marknaden tar ut svängen ytterligare, mm. då får man ju bara förhålla sig till det. Man kan ju plocka av, eller liksom, successivt, sina mm. positioner eller successivt stega in i sina positioner. Mm, det måste ju vara den typen av förhållningssätt. Det är också ett, ett form av strategi. Aha. Arbetes. Okej, så här agerar jag när marknaden tar ut svängningarna mer mm. än vad jag tycker är rimligt. Ja, precis. Men samtidigt så, så, för, så hade jag den, för, eller, den åsikten att det skulle vara någon form av sättning. Ja. Men jag, jag tror inte någon var förberedd på det. Inte den, så kraftig jag, är. Tungen, nej. precis. Eh, och eh, Det är liksom fear. Ja. Och det, vi, det, fear and greed, fear and greed, fear and greed. Jag har en människa, de är på varje axel <laughs> och bråkar varje dag. <laughs> Men igår så fear, fear ja, tog fear över. Ja, ja. Precis. Och nu får vi se när greed kommer tillbaka. Och vi får alltså, lite jag det, till det verkar på som den är på <laughs> tillbaka ja. redan idag. Så att det... ja, men väldigt ofta <coughs> det blir det såna extrema urblåsningar, ja, men då studsar det ju tillbaka. Versionen ja. är lite Eller ja. eh, alltså, Varför ska den det? <laughs> alltså, det är för att... Vad, vad, det är för att när, när rädslan är borta och folk tar ett steg tillbaka, så bara, men vad händer egentligen? Ja. Då blir, det, ser det plötsligt det, lite ljusare ut. Ja. Come liksom, the fuck down! Ja. <laughs> vi kommer liksom till zombie apocalypse nu. Det, ja. det kanske blir en pandemic, ja. men det kommer inte vi veta för om flera veckor. om någonsin. Ja. Eh, och, eh, eh, men, men samtidigt liksom, vi måste vi vänta på mer data. Ja. Eh, är det, är liksom, är, blir Italien i lockdown? Är det i Paris? Är det liksom i, i, i München? Är det i New York? Är det i Los Angeles? Ah, men då ska vi ner mycket. Ja. <laughs> eh, men just nu är det i Italien ja. och de jobbar på det. Ja. Eh, eh, och Siffrorna, 200 är skrämmande, Milano i lockdown, eh, produktionen är avstängd, en supply chain borta. Men vet du vad? Kina börjar starta upp sin industri. Mm. Så det börjar eh. se ändå lite ljust. Eh, men, så, men, så, men det är hela tiden den här, man får någonstans vara ödmjuk för hur saker utvecklas. Ah, precis, ha, alltså, var, var tydlig i sin strategi. Ah anpassningsbar när ja. omvärlden ger, ger oss det facit de ger oss. Ja, precis. Om, det grejen är att liksom marknaden kommer att gå dit marknaden går. Ja. Och liksom, oavsett vad jag tycker eller inte. Några avslutande tankar då. för Det här var mycket coronastyrt ja. eh, fall men vi har också ett amerikanskt val mm. som står för året. Mm. Var, hur tänker du att man ska förhålla sig till det? då? Har du en typ av... Så här, tanke, plan, förhållningssätt fram till valet. Mm. För det, ju det marknaden är väldigt orolig över är ju Bernie Sanders. Mm. Och, och, och Elizabeth Warren. och Elizabeth Warren men, men, men hon faller av lite mm. mer och mer. Jag vet Hon kanske reser sig, men om, mm. även om hon inte gör det, eller om, om hon gör det... Mm. Det är ju den, väldigt långt ut, vänsterfalangen som man är ganska orolig för ur ett marknadsperspektiv. Ja. Och det ska man vara. Och Det ska man ju vara. Eh, men så att Det kommer ju hela tiden vara en sån sak man behöver bevaka antar mm. jag. Mm. Eller tar du redan nu position för att nej det blir inte en Sanders, eller det BLIR en Sanders? Alltså, eh, gör, man, gör du sådana prognoser, eller är det så att jag, jag får ta det här efter vad det kommer? Ja. Alltså, jag är inte så jäkla självsäker på någonting nej. att jag kan säga att det är Sanders eller Trump. Jag tror att det blir Trump. Ja. Jag bevakar situationen kontrollerat. Som jag sa till dig innan vi började spela in... Jag glömde bara att vi hälsa på dig. Men, men, äh, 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 en del av det vi såg igår var Sanders framgång. Ja. Uh, uh, du hade United Healthcare och så vidare. In health Insurance i USA som var ner 7-8 procent. Det var inte på grund av corona, det var på grund av Bernie Sanders. Uh, på uh, och uh, skulle jag... Ja. Grejen är det så att någon, någon, någon form av uh, sannolikhet får du säga, sätta på mm. att han faktiskt vinner. Och vi kan ju se det... Alltså. Europa är väldigt långt till vänster och väldigt långt till höger. Mm. Eh, och Det de har ju svängt fram och tillbaka, vänster och höger särskilt i Sydeuropa. Eh, varför skulle inte USA mm. kunna få någon som är långt till vänster? Jag tror det är högst osannolikt, men jag kan inte säga att det inte kan ske. Mm. Eh, och eh, någon form av sannolikhet disciplin får jag ha. Vad, vad händer med min portfölj om Bernie Sanders vinner? Mm. Okej. Okay. Jag är inte beredd att ta den förlusten. Då har, jag kommer vara hedgad. Yeah. Inte där. Ja. <hör> För det blir det. Utfallet är ju typ binärt åt ena hållet. Alltså, Nej, vinner Trump... Gå Nej, jag, jag tror marknaden går upp om Trump vinner. Tror du det? Ja, jag tror det. Men hur mycket då? Det kan ju inte vara hur mycket som helst. Nej, alltså, det är asymmetriskt. Ja, det är, ju, det är det jag menar. Ja. Alltså, det är mycket men... större sida än den potentiella Ja, uppsidan. ja precis. Men, men så får vi komma ihåg att uh, det, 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 det finns en stor sannolikhet att om Trump vinner uh, uh, valet så, så kommer ju Kina uh, vara skottlinjen igen. Ja. Uh, därför att jag tror att han vill verkligen krossa Kina. Uh, och Jag tror att kineserna vet det. Ja. Eh, eh, men, men i vilket fall som helst... Bernie Sanders måste man ha någon form av hedge att, att han kanske vinner. Eh, och Det är det vi gör i, i vår fond. Det är liksom en av våra selling points. Såna benära grejer. Eh, och, och jag kände lite så det var I torsdags det kändes lite benärt. från där vi var. Mm. Att Jag går och ställer mig i sidlinjen. Bättre att betrakta vad som händer, ja. se vad man kan hitta för någonting att förankra sig i. Ja. Och, och ta beslut. Ja. Bernie Sanders, jag vet inte, de sa det för sig om Trump, men Bernie Sanders 15% ner mm. över en tid på aktiemarknaden. En siffra som jag kan slänga ut, ja. om inte mer. och Det är väl kanske inte den bästa risken att ta i en fond. Och kanske den går upp en eller två procent om Trump vinner. Jag tror att det är så. Väldigt asymmetriskt. Ja, precis. Eh, eh, och Sen förmodligen så kommer Trump komma tillbaka och börjar bråka med Kina. Ja, inte dagen efter valet, men... Eh. Men det är den långa liksom, mm. utvecklingen av det. Ja, men okej, så att förhålla sig till eh, de marknadsrörelser som sker, var hedgad om du nu har ett asymmetriskt eh, utfall. Mm. Och, och sen egentligen bara konstant utvärdera. Ställer vi sidlinjen om det blir alldeles för... Eh, Svårt att förstå, råda mm. någon form av logik i vad det är som händer. Och Grejen är att känna dig själv, skulle jag säga till privatinvesterarna. Om du vet med dig att sådana dagar som igår, att du, du blir så rädd att du säljer. Okej? Okay, då ska du ha lägre risk. I ja, verkligen. Ja. Och, eller liksom ha någon form av konstant hedge, om det är guld, eh, palladium eller silver, eller vad, vad det må vara man har, har i sin portfölj, för att väga av så att man inte frikar ur eller har min fond, eh, så att man inte frikar ur. Jag att, säga det. Ja, eh, eh, att, att man inte tar det här dåligt. Det är för att de som sålde igår, mm. Innan de kommer tillbaka in... De, kommer de har ta en... tappat massa avkastning. Ja, eh, det kanske är rätt. Det kanske ska ner mer än eh, där det var igår det, Jag säger inte det. Men om, om det fortsätter upp, så vet man att förmodligen så kommer de inte tillbaka inför förrän säkert upp 5–10 6, 10%. Och Det är ett år, ja. på en dag. Därför du, du har sålt på botten och din stolthet låter dig inte köpa tillbaks tills vi är på all-time-highs igen. Förmodligen. Ja. Jädrigt mycket visdom i det där. Uh, Sean, fan, tiden springer iväg uh. när man har kul. Uh. Uh, men jädrigt uh, skönt att ha dig tillbaka här i Sparpodden. Uh. Uh, kul att få jäba lite med dig uh. och utbyta lite tankar och idéer. och Jag vet att det har varit uh, kul för er lyssnare också. Och med det så tror jag att vi tackar för den här veckans ja. avsnitt. Och Sen så får vi väl ha tillbaka dig när det smäller igen. Ja det gärna. Vi får se om vi kan råda lite bot på det också. Då. Ja, ja, Absolut, kul att vara med. Ja, och så att Lycka till nu därute. Fånga dagen och fånga avkastningen. Ja precis. Kriga hårt. <laughs> Kriga hårt. Vi hörs igen nästa vecka. i spar Ciao.